wanna say something, but you are all that I see. You got dynamite, that smile's gonna be the end of me. I bet you taste like chocolate, can I have it for free? I'm an explosion, that smile's gonna be the end of me. That smile, that smile, that smile, that smile's gonna be the end of me. Oh my God! Hej! Välkommen till Wake! Kom in i värmen så ska jag berätta mer om den här elektriska familjebussen från Mercedes. Det här är en ganska bekant buss för många. De flesta kanske har suttit i den som en taxibil eller på någon lång resa någon gång. Det här är då den elektriska versionen av Mercedes bekanta familjebuss V-klass. Och på elspråk på Mercedes så heter den då EQV. Elektrisk intelligens och så V-klass. Den har ett batteripaket på 90 kWh i nettokapacitet. Och det ska borga för en räckvidd på minst 300 km men upp till cirka 390 km beroende på hur man kör. Det som är intressant med den här det är ju då att den kommer färdigkonfigurerad i SE-paketet med 6 stycken sittplatser. Och för 854 500 kronor så får man väl säga vad man vill om det priset. Dyrt är det i alla fall, tycker jag. Batteripaketet ligger här under golvet och den driver bara på framhjulen. Där sitter en liten elmotor på 204 hästar eller 150 kW. Vilket är tillräckligt för att ge den en toppfart på 160 km i timmen. För mer än så behöver man väl egentligen inte. Inga accelerationssiffror finns tillgängliga och vi har inte tänkt försöka accelerera den heller. Men här bak sitter man ju oerhört bekvämt. Jag har ju inga behov av mindre bilar egentligen. Och fick jag bestämma så skulle jag bli runtskjutsad i en sån här hela tiden. Jag undrar om man kan spesa den med luftfjädring. Det skulle ju vara någonting. Det får jag kolla upp. Som brukligt med testbilar så är den här ganska extrautrustad. Vi har ju till exempel panoramatak, dubbelt sådant för båda sittraderna. Vi har burmästerljud här och gott om 12-voltsuttag. Dock, när jag provade att arbeta i bilen så upptäckte jag till min förfäran att det inte fanns ett 230-voltsuttag. Så att, ja, som mobilt kontor funkar den bara så länge datorns batteri räcker. Såvida man inte gör någon liten fullösning där man kan tjoffa in den i sån 12-voltsuttag. Alla de här fyra platserna är såklart skjutbara i längsled. Och man kan även... Nu, så här gör man. Nähä, det är lite trixigt det här. Man måste vara perfekt positionerad. Så där. Och så lyfter man här och här. Och så kan man lyfta ur den. Och så kan man vända den om. Och så ska man bara positionera in den perfekt så där. Och sen så ska man få den och sitta när man fäller ner den så där. Och så kan man fälla upp den så. Och så kan man gå och sätta sig så här, så kan man åka åt det hållet också. Fyra stycken Isofix-fästen finns i den här bilen, ett på varje sån där individuellt säte. Dock ingenting på framsätet och det går heller inte att stänga av airbaggen fram, så att inga barn i framsätet. Det går ju naturligtvis att plocka ut sätena helt också om man vill göra om det här till en väldigt lyxig lastbil. En kul grej med stora bussar det är ju att man dels kan leka med dem och springa igenom dem. Men också att om man väljer en annan konfiguration med ett tresitsbaksäte så kan man fälla det. Och då får man en säng som är ungefär 190x130. Så det blir ju perfekt bil för långfärder bland annat. Det jag till sist skulle vilja säga om den här bilen det är ju att ni är kanske inte för alla, men framförallt så vill jag säga att det är väldigt härligt att välkomna in den här elektriska eran. Och även om den bygger på en fossilbil och det finns spår av fossilbil kvar i den, så applåderar jag Mercedes för att de har byggt en helt elektrisk familjebuss. Jag vill tacka er så mycket för att ni har tittat på den här videon idag. Och vill ni se fler så hoppas jag att ni vet vad ni gör, det vill säga prenumerera på kanalen. Och sen kan ni även passa på att trycka på den här lilla ringklockan för notiser så att ni vet när det kommer en ny video. Och tills nästa gång, ta hand om er. Vi ses!
Mercedes säger att det här är den första helt eldrivna familjebussen i premiumsegmentet. Det finns säkert någon annan som är eldriven. Ja, det gör det. Nissan har ju haft sin ENV200 under ganska lång tid. Men jämfört med Mercan så är den ju minst sagt spartansk. Den här kan också stoltsera med en längre räckvidd. Minst 300 km i räckvidd enligt VLTP och upp till 386 km. Så jag tror att den här trots sitt ganska mastiga pris kommer bli väldigt populär. Dels hos välbärgade storfamiljer men också hos taxi- och limousinföretag. Ja, hallå? Hej Jens! Nej men tjena Jonas, hur är läget? Hej! Det är bra! Hör du, jag har en grej som jag ska visa dig. Du ska visa mig en grej? Jaha, ja. Det låter spännande. Men du, ja. Jag är på väg till dig så att vi kommer snart. Då ses vi! Ja, ja. Hej hej! Hej då! Jag undrar vad det kan vara. Men det är säkert någonting väldigt spännande för Jonas. Han brukar inte ringa och tycker att jag ska komma och titta på någonting bara så där. Hej Jonas, vi är inne på ditt kontor. Trevligt. Ja. Jag kommer ner. Ja, finemang. Hej. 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 Alltså den är ju väldigt god att titta på. Det gör vi. Titta! Det är nästan lite Rolls Royce Cullinan över den, eller hur? Ja, ja, jag visste det. Den är... Jag såg såna här i London när jag var där och ville så himla gärna åka, men det blev aldrig av. Den baseras på V90 och X90s plattformen. Okej. Okay. Ja. Häftigt. Ja. Och så har man det typ XC40s treslinjad bensinmotor. Jaha. Men bensinmotorn driver inte bilen framåt kan man säga. Utan den alltså laddar en generator. Generatorn laddar batteriet. Och batteriet ger drivning bak. För den är bara bakhjulsdriven. Så att du har en svängradio som heter dug. Alltså det står nästan tvärt. Vi måste testa den. Kan du inte hoppa in och visa här? Och kolla, det är det Volvo är precis, och Volvo. Ja, allt. Ja, ja, men det ser till och med... Du ser ju den här. Den är ju fräck. Kanske något plastigare men samtidigt lätt att hålla rent och alltihop. Och det är Volvos infotainment. Ja, men det här är alltid mycket lättare. Det är liksom ingen tid utan det var plipp, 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 plipp. Och allt liksom lutar, det är fint. Alltså det är ju hur enkelt som helst. Volvos startknapp. Nej, nu måste vi se. Svängradien, ja. Du kan inte se bara, titta på hjulet. Kolla på hjulen. Oh, jäklar! Ja. Ja, nej men det där, det är som en gaffeltruck. Det där är helt sjukt. Den har full taxiinredning den här. Ja, ja, ja visst, den är ju jättefräck på så sätt. Sex platser. Så här man sitter så här, det är... Här får ja. Ja, ja. Det är det är gott utrymme. Och de som har konstruerat den här bilen, de har ju hållit på att byta med det här från 1908. 1908, ja. Så de vet ju vilka alla specifikationer, det är därför svängradien så är det man behöver ha. Ja, det är ju inte, den som har kört bil i London vet ju att det är trångt. Ja. Sen kan man öppna den här också. Ja. Välkommen in! Här har vi det mysigt här bak i bilen. Men du, nu vill jag ta en tur. Gör det! Tack så mycket. Kör försiktigt. Jag lovar. Och lycka till med taxiläget där. Det kommer bli spännande. Ja. Det är som att köra en Volvo. Precis. Woo! Men framförallt, det som är så himla skoj med den här, det är ju just... Det känns ju mindre än vad den är, den här bilen. Jag tycker att den är... Det kanske är just för att det är så tajt här när man sitter.
väldigt mjukt och smidig gång. Bra, bra rullkomfort. Stora däck. 17-tums fälgar med mycket gummi. Vi måste göra en U-sväng här bara för att kolla. Det är helt bananas. Den har så här gaffeltrucksvridning på hjulen. Sjukt att en 5 meter lång bil kan vara så smidig. Jag måste prova det där igen. Alltså det är ju som, den vrider på framhjulen så mycket så det är som att bakhjulen står still och bara vrider sig runt sin egen axel. Nästan. Helt fenomenalt. Och just det faktum att man får de här Volvo-instrumenten gör ju att det är, man vet ju att det är kvalitetsgrejer, man vet att det funkar, det är beprövat. Det är ju en bekant känsla att sitta här, trots att det är så obekant alltihopa. Jag hoppas verkligen att den här, att vi får se mer av den här på svenska vägar. Alltså 98 kilometer på ren el och sen då ytterligare 391 kilometer på bensinassisterad el då med räckviddsförlängning. Så total räckvidd är nästan 49 mil. Det räcker ju, det borde ju räcka för dagsbruk för en taxichaufför. Jag undrar hur långt taxibilar går på en dag. Med tanke på att de kan gå 10 000 mil på ett år så känns det som att det blir en del mil per dag. Nu kör vi i 60 och det märks att den är last eller att den är fjädrad också för att kunna ha tung last. Det är lite pickiskänsla när man kör över gupp. För den ska kunna liksom hantera bagage och 6 stycken passagerare som väger ner bilen. Så när den är tom så blir den lite struttig. Men här har man det bra. Här har man ett litet fack för sin te-mugg och för sin sandwich. Nu ska vi leka med vändragen igen. Alltså... Då var vi framme. Kort eller kontant? Tack så mycket. Nu ska vi dra den här också. Så. Sådär. But the thing, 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 but the thing